Anna Rickert från Svensk Sigill. Nu skulle jag vilja att du berättar lite kort om du kan om klimatcertifiering och vilka möjligheter du ser för den svenska primärproduktionen. Alltså, för det första ska man veta att klimatfrågan är vår tids största överlevnadsfråga. Och det här är ett sätt för svenska livsmedelsproducenter att visa för konsumenterna att de har gjort åtgärder för att minska klimatpåverkan. Så det här är ett sätt man kan arbeta med klimatfrågan. Sen finns det många andra. Men det här är viktigt för att när du klimatcertifierar dig så visar du att du minskar klimatpåverkan i produktionen. Och ett exempel är Nibble Award som har jobbat med att till exempel energieffektivisera, titta på fodermedel man jobbar med, arbeta med sparsamt körsätt. Det finns många konkreta åtgärder som man kan göra på gården som minskar klimatpåverkan och som leder till ett bättre samhälle. Men det ni kan göra från Svensk Sigill, det är ju också att hjälpa till och bevisa det här och skapa kommunikationsverktyget emellan producent och konsument. Ja, självklart. Och sen är det förtroende som konsumenten ska ha för oss. Och det här är tredjepartscertifierat, så att det kommer ett certifieringsföretag ut och kontrollerar att man har gjort de här åtgärderna som på Nibble. Och då kan konsumenten lita på att när man ser klimatcertifierat, då har man minskat sin klimatpåverkan. Ska jag ta och zooma in de här logotyperna som vi ser här nere. Där ja. Och så en läcker servering.